kompisar, Bambu Karambo här. Nu ska vi köra Gario igen, så spelar vi. Okej. Hoppas vi blir först på leaderboard. Kom igen. Okej. Varför gick det till han? Tack. Han bara kom tillbaka och bara gick till mig. Jag vet inte varför. Men skit i det. Ja. Okej. Äter han. Gero. Bra. Vi är faktiskt bra nu. Det är så bra nu, eller hur? Shit. Stick. Nej. Fan också. Ja. Nej. Fan också, fuck you. Okej. Kör igen. Okej. Kom igen, varför vill alla äta mig? Bara stick härifrån. Jag är så jävla liten. Bambu Karambo. Okej. Kom här, Gero. Det är också boom. Yeah! Har du sett vilken skill alltså? Kom här. 8 bollen. Eller jag vet inte vad den ska kalla mig för, inte det. Men fan, varför gick det till han? Ja. Kom här. Oh my god. Har du sett oss? Oh my god. Fan. Stick. Spring. Fan. Boom. Bitch. Kom här en ett eller orm. Kom här till Bambu Karambo. Holy shit. Oh my god. Kom här. Kom till Bambu Karambo. Han är den bästa spelare i hela världen. Sett. Varför går alla in mig? Splitta inte på mig, snälla. Splitta inte. Boom. Gero. Vi är 350. Okej, det är rätt så bra. Stick. Okej, vi äter. Okej, han till oss. Varför äter alla bara mig? Okej. Vad mycket dotter alltså. Ska äta dem alla. Vad tur jag hade. Okej. Den första är hashtag Ivan El Trolasso. Okej. Nu får man stick härifrån.
Gå till vete. Gå till vete, man. Okej. Kom här, Bob. Boom! Vad heter den andra också? Kom igen, stick till Bambo Carambos S. Kom här. Kom här. Kom här. Kom, baby. Don't leave me. Kom här. Jag ska döda. Jag ska äta dig. Och min mage ska säga: Jaro bra, Lars. Du ger mig mycket mat. Kom här, Bob. Nu ska jag äta dig. Och Devrin. Boom. Jo! Och sitt jävla trycken. 420. Det är bra. Det är så bra. Tack så mycket. Kom här, spindeln. Kom här till Bamkarambo. Kom här, snälla. Kom. Snälla, kom. Snälla. Kom igen, jag ska vara din bästa kompis. Kom igen. Boom. Men fan alltså. Om man äter mig så är jag riktigt fan alltså. Stick cable. Nej, Deutschland. Vad tur jag hade. Stig och till vid. Ja. Ett. Very nice. Kolla vad stor. Bitch! Fick du för att du ska äta mig? Eller det var inte du, det var den andra. Sorry. Skit i det. Han är en jävla bag. Kom M. Jag vet inte hur mycket M's det är, men skit i det. Kom här. Kom här, jag ska äta en till butthole. Jo, butthole. Jag vet inte vad jag ska göra. Jag bara äter hela tiden. Kom här. Boom. Bam. Nej, vad gjorde jag? Vad fan gjorde jag nu? Kom snälla. Vi fick det tillbaka. Du kan inte äta Bambo Caramba. Nej. Stick härifrån. Sticka. Kom igen, de är så jävla stora. Äta de här lite. Men fuck you. Fuck you too. Kom här, din jävla leopard. Kom här. Kom nu här. Tack så mycket, tack. Ge mig allting, snälla. Kan du ge mig allting? Okej, tack. Varsågod. Kan vi vara kompisar med? Eller? Snälla. Kom igen. Snälla. Fuck you. Det var bra. Det var snyggt alltså. It was very nice. What the fuck? Tack så mycket, man. Kom här. Jag är 600. Vad gött. Kom igen, du klarar det. Du verkligen klarat det. Kan jag äta han? Alltså VLC.
Har du? Nej, jag kan inte. Men jag kan inte han. Stick härifrån. Bam! Fan alltså. Åh, tack. Vi är rätt så stora, vi är 1000. Det är rätt så bra. It's very nice, very good. You know? Okej, ät han. Kom igen, kom igen. Gå inte till han, gå till mig. Jag är mycket snyggare än han. Stick härifrån. Nej. Fan, kom igen. Stick. Kom igen. Stick for grin, motherfucker. Kom här. Vi ska fan splitta dig i tusentals. Kom här snälla, kom. Men kom då. Jag ska inte göra någonting. Ska inte göra någonting. Kom här. Men fan, så stick då. Mattia kommer. Ja. Thank you very much. Kom igen, kan jag äta dig snälla? Du får en så. Nej! Vad gjorde jag? V10! Nej, Jumbo, stick. Stick Cherry från. Nej. Splitta han då! Nej! Stick! Du får den. Kom igen, man. Nej, jag vill inte splitta på en där. Tack så mycket. Splitta han, kom igen. Kom här. Kom du här. Jag är skit. Kom här till Bambu Karambu. Men fan, stick och till VT. Va? Är det? What the fuck? Oh my god, jag vet inte vad jag ska göra nu. Ingen aning. Kom igen, splitta han, snälla. Kom här då, din jävla fegis. Kom och splitta då. Splitta han. Fuck you. Splitta då, din jävla kul. Kom här. Kom till lilla Lasse. Nej, stick. Kom här. Bam! Nice. Vad tur jag hade. Gött alltså. Varför gick han till Holmes? Stick härifrån. Hund. Jag vill äta någon. Alltså jag menar stora då. Inte smala, det är inte bra. Bam! Son. Stick. Kom igen, Algeria. Kom här, din jävla fetus.
Och bam! Vad gjorde jag? Åh, det var bra! 2000! Åh! Bra Lasse Basse! Stick. Utan stick. Härifrån. Åh nej. Stick. Snabbare. Snabb. Kom igen, komma ihop då. Kom igen, snabbare. Snabbare då. Oj, jag har ingen aning vad jag ska göra nu. Kom igen. Ja, bra. Kom igen. Åh, nej. Åh! Vad tur jag hade. Men team är inte med han. Kom till mig. What is he doing? Kom. Om jag äter han så kanske ska jag vara etta. Nej! Fuck you. Oh. Jag är kompisar. Snälla. Men vi var kompisar. Fuck you. Ska vi vara kompisar? Yay! Jag ska äta han sen. Kom igen! Nej, inte du. Jag vill äta. Stick! Jag ska inte fan fira dig. Jag vill inte fira dig. Nej, han ska splitta eller? Han kan ju inte. Åh! Jag är tredje! 5000! Åh, get wrecked. Get fucking wrecked in your fucking butthole. Det kom Snake. Om jag äter dig så är jag först. Kom då. Bitch. Kom då till Bambukerman. Kom igen. Men fan teama med mig då. Någon. Vad försöker du göra? Åh, tack. Nu kan jag komma och fan läka. Tackar. Kom då. Tack så mycket. Vad försöker du göra? Kom här, jag vill äta dig. Ja, kom då. Kom, jag ska få en splita dig. Kom då. Black bitch. Jag vill hura. Kom igen! Kom här, kom. Men fuck you då. Varför gör du han? Kom här. Kom till Bambukarambo.
kom till han och jag ska äta dig. Woo! Bambu Karambo vinner. Helt till. Vad fan gör du? Ge mig. Jag ska inte... 2! Kom igen, jag kan vara först. Jag kan vara etta. 3. Jag är fan asbra nu. Jag är asbra. Kom igen, jag måste vara etta. Vem måste jag äta? Marcia och ett turkskt. Okej. Kom igen. Varför är jag fjärde? Om jag äter han så är det ju fan asbra. Nej. Han kan ju inte äta den. Kom då din pizza. Kom då. Kom nu, jag vill äta dig. Nej. Men fuck you. Ska jag bara till? Snälla. Jag ska splitta dig. Eller ska jag? Jo, jag ska splitta. Okej. Jag har ingen aning vad jag ska göra. Bara att jag vet bara att jag ska splitta han och äta han. Kan vi vara kompisar? Snälla. Kom då. Splitta han. Splitta han då. Splitta han. Fuck you. Nej. Splitta han, snälla. Hjälp. Men fan, splitta han då. Splitta. Bra jobbat. Vad fan jag vill äta? Jag ska inte hjälpa. Ska vi hjälpa? Nej. Kom här. Nej men fuck you. Jag vet inte ens vad jag ska göra nu. Jag ska ge någon till någon annan. Jag ska ge han. Så jag tackar ni så min video och subscribe och om ni vill att jag ska göra mer Agario-videos bara skriv i comments eller bara likea video. Subscribe och like, hejdå.